Men egentligen så är det gräset som är huvudsaken här då. Ja. Och det tyckbåten, det ska man säga Goldsberg heter den. Det är ungefär 120 cm hög. Och då är det, jag kommer inte ihåg hur många plantor jag köpte, men jag köpte ganska många. Sen så fortsätter man att gå bara liksom dela ner i absurden, så liksom risplantor ungefär. Och så att det är, och sen vattnade jag just där, och ganska snabbt till det vad heter det, upptäckt då. Och det som är så tydligt med tyckbåten, jag ska inte läsa in mer gröna som är här, för det är oplanterat fortfarande. Det är liksom att, är det rymden blir gröna, väldigt såhär, specifikt rymdade, bubblande djurgröna. Och så när det är mycket gräset, den här går det går över bort, det är tungt.